Glöm inte att gilla det här klippet, prenumerera på deras YouTube-kanal och så... Ha det gött! Hej hörni! Hej! Jag kollar alltid in i skärmen, jag kollar aldrig liksom in dit. Jag vet, men det är för att man är så jävla sugen på sig själv. Vi! Vi står här utanför Discovery i Stockholm. Det är där. Jajamän. Oj! Här, i det här huset. Här uppe. I det här huset. Men på Discovery finns det ju massa härliga program, du vet, Kanal 5, allt det där roliga. Kan du prata tydligt och högt? Jag är lite förkyld så jag har inte min röst så här idag. Men på Discovery så finns det massa roliga Kanal 5 program, du vet, Valgrens värld, de hänger här inne. Jajamän. Morgan, Ola, Conny, ni vet alla de här härliga personerna. Och de vi ska träffa nu, X on the beach. Wow, så häng med oss så får ni kolla hur vi jobbar liksom och hur vi hänger med dem. Hej, nu kommer ni till 24 folket här bakom min taxi, hej. Alltså det känns så jobbigt för ni är så himla himla bruna och så sitter vi här och bara likbleka. Då sitter vi här med My från X on the Beach säsong 4. Hej. Vad heter du i efternamn? Karlberg. Karlberg. My Karlberg. My Karlberg. Berätta lite om dig själv, My. Ja, jag heter My Karlberg då. Mm. Är 19 år, den yngsta i starten. Ja, jag är en riktig partypingla här i Stockholm. Varför sökte du till X on the Beach? Eller var det de som ringde dig? De ringde mig. Jag var singel. Jag precis blivit singel faktiskt. Jag hade varit singel i kanske en månad, 4 veckor. För du var tillsammans med Ben Mitkus innan, va? Eller hur? Mm. Och det var en månad efter ni hade slut som de ringde då? Ja. Hur kändes det när de ringde då? Jag kände bara, jag kör. Jag kommer köra nu. Jag blev tillfrågad förut, men då har vi alltid hittat tillbaka till varandra liksom. Så nu den här gången jag bara, nej, fuck it, alltså jag åker. Jag måste få bort den här stämpeln att jag är ett ex och till honom. Jag hatar att jag är liksom, alla går runt och bara, nej, Ben Mitkus. Kände du att du blev liksom, att du blev så här, ja men du var Ben Mitkus ex, det var det du var liksom. Mm, precis. Och jag var så jäkla trött på det där. Så jag bara, nu ska jag åka in i det här huset och visa vem jag är. Känner du att du har fått visa det nu? Ja, jag kan ju säga att jag kanske visat lite för mycket vem jag är. Men du säger ju det, att ni har ju gjort slut och blivit tillsammans ganska många gånger, du och Ben. Mm. Jag vet inte, hur länge har ni liksom varit tillsammans om man räknar alla hela tiden? Vi var tillsammans ungefär 2 år. Det är ganska lång tid. Mm. Men... det var liksom hela min 18 års... Alltså jag fick inte vara 18 i fred liksom. Jag fick inte växa upp och sånt där. Så jag blev tillsammans med honom och började träffa honom när jag var 16 liksom. Mm. Sen så tog det ju slut när jag var 19. Men många kanske undrar då, kommer ni aldrig bli ihop igen? Nej. Är du helt färdig? Nej, vi är helt done. Alltså det, vi kommer inte. Men, vi är vänner med det. Men kändes det självklart att tacka ja till det här programmet när det bara, alltså när uppbrottet var så färskt? Ja, för jag gjorde ju slut för att jag hade tappat känslor för den här killen. Och då kände jag, det var alltså, vad kan bli bättre att bara visa mig själv i det här programmet? Och plus att jag är fett intresserad och jag har vänner som har varit med i det här. Och de säger, det här är det bästa du har gjort. Alltså det här är det bästa du kommer uppleva i ditt liv. Ja. Och då kör jag, kör. Men var du inte rädd att Ben skulle dyka upp i programmet? Jo, det var klart att vissa delar jag blev så här, men gud, tänk om man kommer upp på den här stranden och lalala. Och sen, men det är ju inte riktigt hans grej att vara med i såna här grejer. Så jag var rätt så trygg med att han inte skulle komma. Ni gjorde slut ganska nyligen i förra året liksom, i november eller december eller när det var. Mm. Alltså var det ett smärtsamt uppbrott skulle du säga? För min del så var det ju inte det. Jag gjorde ju slut för att jag tappade känslor, men från hans del så tror jag att det var jobbigt, riktigt jäkla jobbigt. Men det, sånt händer. Han har ju en ny liten brutta nu, så det är ju jättetrevligt. Ja, men hur känns det då att han har träffat en ny och gått vidare så snabbt liksom? Det känns väl lite konstigt, absolut, men jag är ju glad för hans skull. Jag har ju gjort grejer inne i huset som han kanske inte kan... och bli så jäkla glad över, men... Men har du pratat med honom efter inspelningen nu och bara sagt så här, bara så du vet kommer du se det här? Jag sa att han inte ska kolla på det här programmet. Okej. Okay. För att jag tror känslor kommer väckas och det kommer bli stor drama. Men vad sa han om att du, när du berättade för honom att du skulle vara med i X on the Beach? Jag berättade ju ungefär typ en månad innan jag skulle åka iväg. Jag bara, jag ska åka iväg till
Ex on the Beach och han bara what the fuck typ så här, och han fattade inte riktigt. Men han bara, gör inte bort dig, och jag vet att du åker in för att visa vem du är och jag fattar att du vill få bort min stämpel liksom. Jag bara, ja. Men han ville inte att du skulle vara med, alltså egentligen han hade fått bestämma. Nej, om han hade fått bestämma skulle han ju aldrig skicka in mig där. Nej, nej. Men vad spännande, alltså det är så spännande att se det här. Alltså, har ni sett några avsnitt än? Nej. Nej, hur känns det då? Vi har sett klipp. Men vi har inte sett hela avsnitt. Vi har inte sett våra intros. Nej, vi har inte det. Uff, jag är så spänd på det. Jag älskar det här programmet. Det ska bli så kul att se. Ja. Ja, verkligen. Ja, det kommer bli drama. Ja. Det kommer bli en sjuk säsong. När du säger det här, du pratade om det innan, att du liksom står på egna ben nu och du är inte längre liksom Ben Mittguds flickvän eller hans ex. Så känner du att du liksom har fått visa vem du är genom Ex on the Beach liksom, på ett annat sätt? Ja, det har jag. Det tycker jag verkligen att jag har. Och som sagt, som jag sa för, kanske lite för mycket. Men tack snälla My, verkligen. Tack. Du ska få se. Du vet man säger på YouTube när man avslutar klipp. Glöm inte att gilla det här klippet, prenumerera på deras YouTube-kanal och så... Ha det gött.